väntar bara lite. Jag njuter av solen som värmer ansiktet den här vinterdagen i Soldult. Det är ganska kallt i luften trots allt. Och då tänkte jag att det passar bra att prata lite om pansystemet. Vi släppte en film om vårt pansystem för ungefär ett år sedan tror jag det var. Och vi har en fråga som kommer om och om igen där på YouTube och Facebook och när man har läst om vårt pansystem. Och det är: hur många ilägg behöver du göra i pannan? Och jag svarar alltid: det beror på. För det beror på en massa olika faktorer, men jag tröttnade på att svara just det där: det beror på. Så jag som lekman, jag grottade ner mig i siffror, letade fram data och jag tänkte presentera för dig nu. Hur många ilägg behöver vi göra i pannan i Sundhult för att få det varmt och gott inne i husen en vinterdag? När det kommer till hur många ilägg som behövs så är det helt och hållet beroende på vilken ved jag använder. Och den enskilt största parametern där, det är egentligen fuktigheten. Hur fuktig är den här träbiten jag tänker använda? Det är ju så. Torrare ved ger mer energi på så sätt att man behöver inte fånga vattnet som finns i det till att börja med. Alltså att ta energi för att få ut vattnet ur virket. Och dessutom så blir det mindre utsläpp ifrån förbränningen ju torrare ved du har. Och sen beror det ju på om vilket träslag du har. Om träet är en torrgran eller om det är en gran med röta. Eller ja, vilken träslag som helst som har röta eller så, så skiljer det sig. Men jag har gjort så att jag letade fram en tabell här ifrån Östra Finlands universitet där man har gjort lite undersökning på olika träslag. Och då har jag tittat på hur mycket energi innehåller en kubikmeter travad ved. Och en kubikmeter, det är ju en kub på en gång en meter. Och varför jag har valt att visa det på det här sättet här, det är ju att ett travat mått, då vet vi, då kan vi titta på hur mycket energi finns det ungefär i en vedstapel som du har travat upp. Och dessutom, när jag lägger veden i pannan så blir det liksom travat i utrymmet där. Och då kan jag se hur mycket energi kan jag stoppa i pannan med ett ilägg och så kan man räkna utifrån det. Och här ser vi ju då i tabellen att över så har vi björk, lövträd. Så det, oftast är det ju så att densiteten, ju tyngre en träbit är när den är torr då, ju mer energi innehåller den. Så ser vi då gran har 1320 kilowattimmar per travat kubikmeter. Och den här tabellen här, den utgår från en fuktighet i träbiten som är på 20%. Då. Det går ju att få ner den mer. Vi har varit extremt dåliga på att få ner fuktigheten i våra träbitar här de senaste åren. Brist på tid och vi har huggt veden sent och så. Vi har tagit hjälp av en luftavfuktare som vi har kört i vårt pannrum. Här är ju ganska varmt i pannrummet när man eldar så att då går det ut lite fukt ifrån träbitarna och så fångar vi upp det i luften ner i luftavfuktaren och så får vi ner fukthalten i våra träbitar något. Men det är någonting man kan bli bättre på och blir man bättre på det så blir det färre ilägg i pannan. Vi går bort och kollar i pannan. Här har vi pannan. Och du har säkert sett filmen som, där vi berättar om hela pannsystemet. Och har du inte gjort det så ta en titt här i slutet så finns det ett kort som leder dig vidare till den filmen. Eller så får du titta i beskrivningen. Det intressanta är här nu. Hur mycket energi kan vi stoppa in i pannan? Alltså hur stort är magasinet? Och vedmagasinet i vår panna, det är 170 liter. 170 liter, det motsvarar 0,17 kubikmeter. Och vi hade ju den här tabellen där vi kunde se hur mycket energi en kubikmeter travat ved innehöll av de olika trädslagen.
Och nu har jag räknat om den tabellen här till hur mycket det är om vi maximerar magasinet med olika vedslag här. Så för björk så skulle vi kunna lägga in 289 kilowattimmar, medan gran då blir 224 kilowattimmar med en ved som håller 20% fuktighet. Men det här är ju inte hela sanningen. Dels så förstår du det att man maximerar inte hela utrymmet liksom ända fram till kanten och så. Utan vi använder oss ofta av lite kortare ved för att det ska bli lätt att stoppa i och så. Så det blir inte helt riktigt sant. Men framförallt så har man ju en verkningsgrad på själva pannan. All den energi vi stoppar in, det får vi inte ut som varmt vatten, utan det strålar ju värme och så ifrån pannan. Och dessutom så blir det ju lite när man för över i kulvet till husen, eller för den delen till ackumulatortanken. Panntillverkaren säger att den här pannan har en verkningsgrad på över 93%. Så när vi har gjort våra beräkningar här sedan så räknar vi på att vi har en verkningsgrad på 90% på pannan. Och gör vi den omräkningen så får vi lite andra siffror på den här tabellen per ilägg. Och då ser vi att björk går ner till 260 kilowattimmar per ilägg, medan gran då går till 202 kilowattimmar per ilägg. Och jag har med gran då som sagt var, eftersom vi har egen skog och man gallrar ut och man tar något vindfälle och så. Så det blir en hel del gran för oss som då har lite lägre energivärde. Låt oss lämna den här installationen i Sundhult ett tag och så tänker vi oss en normalvilla. Hur mycket ved går det åt för en normalvilla ett år? En normalvilla brukar ligga någonstans på 125 kvadratmeter, så vet du hur storleken på huset vi pratar om. Och man kan slå upp siffror, titta på Energimyndigheten och så vidare på hur mycket energi ett hus drar. Då ska man tänka på att ofta i de siffrorna så är det uppvärmning, tappvarmvatten och hushållsel med. Hushållselen räknar vi bort med en gång. I Sundhult så gör vi inte tappvarmvatten i pannan, utan vi gör det i en elberedare. Så den vill jag också räkna bort så att vi strippar ner det till hur mycket energi det går åt för att värma ett hus. Och när jag har tittat på de siffrorna som Energimyndigheten och andra källor har, så har jag kommit fram till att 15 000 kilowattimmar är en siffra som är rimligt för ett normalvilla för att bara ha uppvärmning. Och då vet vi hade en lista på de här träslagen och hur mycket energi en kubikmeter av de olika vedslagen innehöll. Och då får vi upp en sån här tabell istället, där vi kan se att om vi ska värma upp de här 15 000, få så mycket som 15 000 kilowattimmar, så går det åt 9,8 kubikmeter björkved. Och för granen där så går det då åt 12,6 kubikmeter travat mått av granved. Så det är ungefär det som går åt för att värma en normalvilla. När vi köttar in veden här nu, vi matar fullt här, så kommer det bli så mycket energi, så mycket effekt i ett ögonblick, att det blir mer än vad vi behöver för att värma upp husen. Så vi kommer generera mer värmeenergi än vad vi kan göra av med i husen. Vi behöver ett energilager, och som tur är, bakom det här hålet här på andra sidan väggen, så har vi ett energilager här i Sundhult i form av en vattentank, en ackumulatortank på 5000 liter. Det betyder att den överskottsenergin, den värmeenergin vi får från pannan, den lagrar vi i ackumulatortanken. Vilket betyder att ett ilägg i pannan räcker mycket längre, för att vi kan ju nästan säga att vi tar ilägg ifrån ackumulatortanken sedan. Vilket minskar antalet fysiska ilägg vi behöver göra i pannan, vilket är himla trevligt. Men om vi då räknar lite på det. Om vi tänker oss att vi har pannan och vi gör inget annat än att värma den här tanken. Vi tänker oss att vi ska lagra energi och ingenting annat. Då har vi 5000 liter vatten i tanken. Det motsvarar 5 kubikmeter.
1000 liter är en kubikmeter. Och då kan vi använda oss av den här formeln för att räkna ut hur mycket energi det går åt för att värma tanken från en viss gradtal till en annan gradtal. Det här 1,16 i slutet, det är hur mycket energi det går åt för att värma en liter vatten en grad. Så om vi tänker oss att vi i ackumulatortanken har en jämn temperatur på 30 grader i hela tanken och vi vill få upp den till 80 grader jämnt i hela tanken, så kan vi räkna ut det. Skillnaden mellan 30 till 80 grader, det är 50 grader. Om vi använder oss av den här formeln nu så blir det ju då att vi har 5 kubikmeter vatten i tanken och så värmer vi det 50 grader och så har vi konstanten. Det ger oss att det är 290 kilowattimmar energi som behövs för att höja de här 50 graderna i hela tanken. Och vi vet ju hur mycket energi varje ilägg i vår panna gav. Och då kan vi komma fram till den här tabellen här och titta på att om vi bara eldar med björkved så skulle det motsvara ungefär 1,2 ilägg för att värma upp tanken till 80 grader. Medan gran är någonstans 1,6 ilägg. Men då gör vi ju liksom inget annat än att bara värma den här tanken. Och dessutom får den så jämnvarm. Vi får den aldrig så jämnvarm, utan det blir mer som en buffert. Att vi behöver liksom inte tänka på hur mycket vi lägger ut, utan vi lägger i pannan och så får pannan jobba. Ge oss värme in samtidigt som vi då buffrar in i vårt energilager. Vilket gör då att vi de kallaste dagarna så räcker det med att elda på dagen. På natten så kan den hämta värmeenergi ifrån vårt energilager. Men sen så gäller det ju också att få in den här värmen in i huset. Här pumpar vi upp varmvattnet från pannrummet till husen, till elementet där, så vi får varmt och gott inne. Husen ligger 50 meter bort vid en markförlagd kulvet. Och där skiljer det sig, beror det på hur du har det. För vår del så blir det ju vissa värmeförluster i den här kulverten. Vi måste skicka på värme som vi förlorar lite av i den här 50 meter långa kulverten. Vilket sänker verkningsgraden på hela systemet. Om du har din panna inomhus så det du förlorar av ledningar kanske du kan tillgodogöra dig direkt. Ungefär som vi gör på de här oisolerade ledningarna vi har i pannrummet. För den håller temperaturen här inne i pannrummet så att den blir bra. Så att vi kan få ner fukthalten i vår ved. Och som gör att vi kan få själva luftavfukten att jobba bra. Får vi ner fukthalten i veden så när vi skickar in det i pannan, så kan vi få ett bättre utbyte av energi i pannan. Så att systemmässigt så kanske det inte är några jätteförluster där. Här är det också så då att från ackumulatortanken som vi tittade på tidigare, så kommer vattnet här, varmvattnet. Egentligen kommer det, kan vi säga, att kommer från pannan. För det är så att vi skickar in varmvatten från pannan i toppen av den här ackumulatortanken. Och det här röret, det kommer från toppen också, vilket betyder att när vi eldar i pannan så hoppar det nästan direkt över in i den här ledningen. Sedan kommer vi till den här mackapären som är en shuntventil. Den här shuntventilen har en sensor och känner av yttertemperaturen. Och sen kan man ju säga att den ungefär som så att den slår upp i en tabell. Om det är den här yttertemperaturen, då ska vi skicka den här temperaturen till våra element. Och så har den en sån stor tabell då och tittar i. Så att den blandar in lite svalare vatten till det här jättevarma vattnet. Som då pumpas med cirkulationspumpen in i huset. Och sen lämnar elementen ifrån sig värme där uppe. Och så kommer det tillbaka i den här ledningen. Kallare vatten då än det vi skickar upp. Och det är det vattnet, det avsvalnade vattnet som shuntventilen använder för att blanda ihop med det varma vattnet som kommer från pannan för att få rätt temperatur där. Sedan beror det ju på hur mycket, ja, hur väl isolerat huset är där uppe, hur mycket värme som går åt. Och man brukar räkna på det här sättet att ett nytt hus, ett välisolerat hus, ligger någonstans på 40-45 watt per kvadratmeter. Lite sämre äldre hus ligger på 50-55 kvadratmeter, watt per kvadratmeter där då.
Man säger också, det finns en siffra, en schablonsiffra på 120 kilowattimmar per kvadratmeter för ett hus i uppvärmning över ett helt år. Men då ska man ju tänka på sommaren. Då gör man ju inte av med mycket energi för uppvärmning. Det är ju på vintern man gör det, och sen på hösten och våren så är det ju lite mitt emellan. Vi har två hus som vi värmer med vårt värmesystem. Ett hus på 247 kvadratmeter och ett hus på 135 kvadratmeter. En riktigt kall vinterdag så har jag hittat siffror på att man brukar räkna med att det går åt 70 watt per kvadratmeter. Och skulle vi använda den siffran och räkna på vårt hus som vi har här, det stora huset, så skulle det bli 17,29 kilowatt i effekt för att värma huset. Medan det mindre huset så går det åt 9,45 kilowatt för att hålla det huset varmt. Totalt sett 26,74 kilowatt i effekt för att hålla det varmt, själva huset. Och räknar vi då på ett dygn att det är så kallt att vi behöver så mycket värme hela dygnet, så hamnar vi på en energiåtgång på 642 kilowattimmar per dygn. Och då kan vi göra en omräkning igen, att på den här riktigt kalla vinterdagen räkna ut hur många ilägg vi behöver göra i pannan för att liksom hålla den här 642 kilowattimmars energi. Och då får vi den här tabellen att för björk så behöver vi lägga i pannan 2,5 gång, och för gran behöver vi lägga i 3,2 gånger. Och det stämmer nog ganska bra mot min känsla för vad vi har gjort när det har varit kallt ute. Och fördelen är här att ja, vi brukar ju lägga i då, om det är riktigt kallt så kanske man lägger i 4 gånger. Men då buffrar vi upp lite i vår ackumulatortank där också. Och sen så har vi kanske inte alltid haft den bästa veden, utan den har varit lite för fuktig eftersom vi har varit för sent på det med att fixa vår ved. Så då får vi skylla oss själva lite och lägga i någon gång extra. Men det stämmer ganska bra ändå. Men har jag svarat på den där frågan då, hur många ilägg behövs det? Jag vet inte, men vi sa tidigare att det går åt 15 000 kilowattimmar energi för att värma upp en normalvilla. Och tänker vi oss då att vi använder oss den här tabellen som vi hade tidigare med de olika träslagen, och vi använder den pannan som vi har här i Sundhult, då sa vi ju då att björk ger ungefär 289 kilowattimmar per ilägg, och gran gav 224 kilowattimmar per ilägg. Om vi då dividerar det med det totala energibehovet som var 15 000, då får vi en sån här tabell där vi ser att du behöver lägga i pannan 52 gånger med björkved för att du ska få ihop den värmeenergin, eller 67 gånger med gran för att få ihop den värmeenergin som behövs för att värma upp en normalvilla. Och jag vet inte om det är svar på frågan, för det beror ju fortfarande på om du kan utnyttja precis all den energi du stoppar i och att du inte har några värmeförluster. Och lite beroende på hur varmt och kallt det är ute och hur du kan, om du har ackumulatortank, hur stor är ackumulatortanken. Så det är ju fortfarande väldigt många parametrar att ta hänsyn till. Men jag hoppas att jag som lekman i alla fall har spridit lite mer klarhet i hur värmesystemet fungerar här i Sundhult och hur vi kan räkna. Och som sagt var, jag ställde mig frågan, eller svarade på frågan, det beror på väldigt många gånger, och jag hade en känsla av hur mycket vi la i och så. Och när jag räknade, plockade fram de här siffrorna och räknat på det, så känslan är att det stämmer väldigt bra. Så för mig så har det varit klargörande i alla fall, och det hoppas att det har varit för dig också. Och vill du se mer om vårt pannsystem, vårt värmesystem här i Sundhult, så finns det den här filmen som du kan titta på där jag berättar mer om alla ingående detaljer och hur det pannan och ackumulatortank och så fungerar i vårt värmesystem. Men till dess så tror jag sticker ut i solen igen och njuter lite av den här vinterdagen medan du tittar vidare på våra filmer här på Sundhultskanalen, och börjar prenumerera på kanalen och trycker gilla på den här filmen. Så ses vi i nästa film. Hej från Sundhult!